De har ju lovat i prognosen här att vintern ska fortsätta, att det ska snöa oerhört mycket denna tisdag. Klockan är nu 2:55 och när jag tittar här på radarbilden så ser man att via Danmark så börjar snön sakta röra sig. Den har kommit in här över Malmö och vid 4 så ska den vara som kraftigast och så ska det hålla på över hela natten. Så att det gäller att tala försiktigt om man ska ut i trafiken och helst undvika det. Jag vet inte att vi får några utgångar från Öfsen från tagit mig hem, även om jag bara har 2,5 mil att köra, så var det ganska jobbigt. Det frök igen väldigt mycket och jag pratade med en kompis precis som körde till Ystad och det var riktigt kaos där nere. Så att enligt radion så är detta det värsta snöfallet i år som är på väg in. Och jag tycker att hade det inte blåst hade det nog inte varit så farligt, men det är ju vinden som är det farliga. Klockan strax 6 och det har nog kommit en 4-5 cm här och det blåser oerhört mycket. Så att väglaget är nog inte det allra bästa. Det ser själv gå till fots, men det är fruktansvärt kallt och blåser. Hoppas nu sommaren kommer snart.